Där gick starten. Två åkare, ska vi se, de ligger axel mot axel nära nog, men det ser ut att Jörgen Gustafsson var snabbast in här i andra kurvan. Med Andreas Kallio tätt bakom sig. På en tredje plats innan vi ska göra av sig in från Malmö. Så att Andreas Nilsson brukar inte tycka om att ligga på en andra plats. Och här är det tätt. Och här går Jörgen Gustafsson. Och det ser ut som Jörgen Gustafsson tar den här segern för Andreas Nilsson och Daniel Hansson. Ja. Vi tittar upp på grinden.